Då ska ni känna er mycket varmt välkomna till A3 Arena i Umeå. Grönklädda Björklöven, serietan mot Jumbon AIK. I alla fall 15 poäng kvar att spela om AIK har 14 poäng upp. Och här kan Oskar Nord bryta in framför mål. Men Mattias Pettersson stänger igen. AIKs första chans för kvällen blir en högkaratig sådan. Skräll i sig, David Lindqvist. Skott kommer, Mika Järvinen med klockhandsräddningen. Det är spel för hemmalaget, han åker och byter direkt. Spel 5 mot 4 för Björklöven för andra gången här ikväll. Och där har vi sån här kvällens första mål. Det är lägen för Hutchings och där kommer målet. Ja, det var väl mer eller mindre en fråga om tid. Det blir Alex Hutching som spräcker målnollan i matchen i alla fall. Duktiga på att hitta enkla lösningar, effektiva lösningar när det kommer till att ta sig ur egen zon. Dejlet, Fredrik Andersson och 2-0. Ja, det är ju ett elegant hockeymål. Så skickligt de flyttar puck från egen zon via mittzon in i anfallszon. Och det är lagkaptenen Fredrik Andersson som sätter klubban till. Randall med skott från snäv vinkel innan Järvinen kan blockera dribblingsräden. Järvinen får inte riktigt fast pucken, men här kommer ju ett läge och då kommer målet. Oskar Nord skickar upp den i Mattias Petterssons högra kryss. Och kvällen här i Umeå förvandlas därmed till en uddamålsaffär. Och Elias Lindström med pucken. Aronsson framför mål. Och här har vi Oskar Milton. Milton söker Aronsson. Och det är två lika. Hoppsan, AIK är tillbaka. Starkt av tabelljumbon. Ja, de kommer hit. Har ju precis allting att vinna. Selin med det där oannonserade skottet. Selin igen. Järvinen hänger med och räddar. Dubbelchans Sebastian Selin. Matchen ser ju lovande ut och samtidigt som jag säger det så kommer Crandall till ett mycket bra läge. Roger Melins AIK som alltså kommit tillbaka från ett 0-2 underläge. Han kommer med fart genom mitt som blev ett ganska så utspritt hemma då. Wiklund driver pucken i alla fall, stoppas. Och så Deilert som håller i, det blir ett handledsskott. Det blir en ny räddning från Mika Järvinen i snitt. Och tränare Fagervall, han snittar 21 minuter 29 sekunder och så skjuter Liss i mål! 1 minut 21 sekunder kvar. Han har 9 poäng på de 5 senaste matcherna. Den fina formen fortsätter. För AIKs del helt fel spelare förstås att få det där läget. Men det finns ju så mycket offensiva spetsspelare i det här Björklöven.